estás? A ver, vi tretón. A darme ex, a darme tretón. Som vi har sagt innan, det är positivt före, så det är inte så mycket vi kan göra för att bli av med parentesen. Men här har vi negativ. Så har vi negativ 2 och sen positiv 5x. Är lika med 2,8. Som vi ser här nu, 13 och negativ 13 är, eller negativ 13 och 13 är 0. Så om jag samlar allihopa nu, då har vi 6x. Den och den. Sen minus 2 är lika med 2,8. Addera ju båda led med 2. Så att den här blir 0, så har vi 6x är lika med 4,8. Dividerar med 6, dividerar med 6. Så har vi x är lika med 48 dividerar med 6 är ju 8. Så det måste vara den här 0,8.